Hej allesammans och välkomna till 2017. Jag hoppas att ni hade det trevligt och härligt och mysigt och underbart igår kväll när det var nyårsafton. Och att ni är taggade på det nya året, för det är jag. I den här videon så kommer jag bara prata, för att jag tänkte berätta för er ungefär vad jag har för planer det här kommande året, eller ja, det kommande året, det nuvarande året, 2017. Men samtidigt så förstår jag att jag kan inte planera redan nu vad jag ska ägna mig åt i december 2017, utan de här planerna, det är liksom planer som jag testar nu. Så får vi se, för att jag kommer förändras under året, ni kommer förändras, alltså vad ni vill se kommer förändras under året, och YouTube som plattform kommer garanterat förändras under året. Men det som jag tänker nu är att jag kommer istället för att göra 7 videos i veckan, vilket har varit mitt mål nu under hösten och vintern, koncentrera mig, fokusera mig på att göra 4 videos i veckan. Ibland 3 eller 4. Så att jag kommer typ halvera antalet videos. Och anledningen till varför jag inte vet om det är 3 eller 4, det är för att jag har hört er och jag har verkligen förstått hur mycket ni avskyr sponsrade videos. Ni hatar dem. Men enligt mig så finns det, så stäng inte av nu. Jag vet att vissa har redan stängt av nu, men stäng inte av. Det finns sponsrade videos och det finns sponsrade videos. Alltså jag vill aldrig mer göra den typen av video där man sitter och håller upp ett läppglans och säger att den här kostar 79 kronor men med rabattkoden 320 så får du 20% rabatt, eller rabattkoden är giltig till den 18/5. Förstår ni, jag vill aldrig mer sitta och kränga saker, jag vill inte göra halvideos, jag vill inte... Jag vill inte berätta vad saker kostar, jag vill inte dela med mig av en rabattkod, förstår ni? Det är alltså den typen av sponsrad video förstår jag att man spyr på. Men däremot så är jag övertygad om att jag kan göra en fet video med typ Samsung. Jag är övertygad om att jag kan göra en informativ och rolig och matnyttig video med RFSU, snippsnack. Jag tror att jag fortfarande kan, att jag har i mig att göra några till Therese testar teknik, eller att jag kan göra en grym video med Skolverket, förstår ni? Att göra lite mer så här konceptuella videos i samarbeten med företag. Så det kommer jag fortsätta att göra, och därför så har jag tänkt att de videorna kommer jag bara lägga på söndagar. Så för alla som verkligen avskyr allting som har med ett företag att göra, ja, ni kan ju typ bara blocka mig på söndagar, eller typ bara inte gå in på min kanal, för då vet alla så här att söndagar, ja men då lägger hon upp någonting i samarbete med ett företag. Men det kommer aldrig mer vara någon sån här halvideos utav den typen, när man sitter och visar upp saker. Nej. Nu är vi klara med sånt, okej. Okay. Så därför så blir det vissa veckor 3 videos, för att jag kanske inte kommer så här boka in en sån där sponsrad video varje vecka. Så vissa veckor så blir det bara 3 videos, vissa veckor blir det 4 videos. Ibland kanske jag känner för att, istället för att lägga ut en sponsrad video på en söndag och jag kanske inte har bokat någonting den veckan, då kanske jag lägger ut en annan video. Alltså så att, förstår ni? Därför så säger jag att man kan förvänta sig 3 videos, men det kommer nog ibland bli 4. Måndagar, då tänker jag mig nu i början att jag vill testa på att göra någon typ av vlogg, men jag skulle gärna vilja leka lite grann med formatet. Och stäng inte av nu, jag vet att många av er hatar förändringar och ni bara nej, nu ska hon börja, det blir lite personligt när hon ska göra så här. Jag vill inte höra musik i vloggen. Nej, jag vet, jag vill inte göra dåliga videos, så att jag lyssnar på er kritik, men samtidigt så vet jag att förändringar kan vara bra saker. Jag vill göra veckovloggar på måndagar, men jag vill leka med formatet. Ibland så kommer det vara mer som, imorgon så kommer det komma en veckovlogg. Jag har filmat vad jag gjorde på julafton, vad jag gjorde på juldagen, vad jag gjorde på annandag jul. Alltså allting juligt som jag har gjort nu när jag har haft semester har jag filmat. Och jag kommer, alltså jag har filmat det, men jag kommer sitta och berätta om det i nutid, vad jag gjorde i dåtid. Så att det blir en, jag tror att det kommer bli coolt. Veckan efter det, när jag ska visa mina highlights, jag tänker att jag kallar det för highlights liksom, för att det blir så här det bästa utav veckan. Då kanske jag vloggar baklänges, typ som en så här Quentin Tarantino-film, gud förlåt, jag vet inte ens vad han heter. Men då tänker jag mig kanske något sånt, eller om jag gör en vlogg som har ett tema, eller en röd tråd genom vlogg, alltså förstår ni? Jag ska försöka, jag ska experimentera, jag känner mig skittaggad. Och jag tror att det betyder att det kommer bli, jag kommer föda ut någonting spännande. Så bara, låt mig få testa lite grann. Ni kanske inte kommer gilla det imorgon, vloggen som kommer imorgon. Jag har inte ens redigerat det jag ska göra imorgon. Ni kanske inte kommer gilla det, men ni behöver inte avfärda det direkt. Utan se det som work in progress. Alltså att det kommer hända grejer. Sen, på onsdagar kommer det någonting skitroligt. Nämligen så här, jag har startat en mailadress som heter jag vill se
@Therese Lindgren.se. Jag vill se @Therese Lindgren.se. Dit kan man mejla video request. För att jag tänker mig att varje onsdag då ska någon av er få välja vad jag ska göra för video. Så då kan du filma dig själv och så kan du säga så här: jag vill se, eller typ du kan få börja hur du vill. Hej Therese, jag tycker om din kanal. Jag skulle vilja att du gör en smoothie challenge med Anders. Och så spelar du in det och så skickar du det till den här mailadressen. Och så kommer jag använda den videon. Så videon kommer liksom starta med att Matilda säger: hej Therese, jag heter Matilda och jag skulle vilja att du gör den här videon. Och då så säger jag, sen klipper jag in mig: åh vad kul Matilda, här kommer den! Och så gör jag den videon. Förstår ni ungefär hur jag menar? Så att jag vill liksom involvera er ännu mer i kanalen. Så att varje onsdag så ska det vara en önskad video av er som ska inledas med en videohälsning från någon av er. Så mejla jättegärna era videoförslag som ni då filmar med video, för jag kommer alltid använda video, till den här mailadressen. Så då kommer det bli så här, alltså ifall ni vill se budgetjakten, ja men då gör jag budgetjakten. Vill ni att jag ska göra tjejsnack, ja men då gör jag tjejsnack. Skulle ni vilja, så att det betyder inte att jag kommer sluta göra så här vanliga videos heller, utan önskar ni såna vanliga videos, men då gör jag det. På fredagar så kommer jag att ha en ny serie som, tanken är att den ska löpa under hela året. Jag har gjort en bucket list, alltså 52 stycken punkter som jag vill göra under året. Alltså det är platser jag vill besöka, det är upplevelser jag vill testa på, det är saker jag vill lära mig, det är en person jag vill träffa, det är... Jag ska läsa upp min lista nu för er. Så nu kommer 52 stycken punkter här på saker, och så kommer jag filma varje vecka när jag försöker eller lyckas att bocka av liksom en grej på varje lista, eller på varje grej. Och jag har... Okej, det här är 52 grejer. Eller jag har faktiskt några platser kvar som jag tänkte att ni ska få hjälpa mig med. Wait. 1. Besök en spådam. Alltså det här är bara, hela den här listan kommer vara grejer som jag typ, vissa grejer har jag såhär, jag alltid drömt om. Jag vill bara testa det här innan jag dör. Och vilket år ska jag göra det om inte 2017? Det här är perfekta året för mig att bara göra massa såna här grejer. Vissa grejer är verkligen såhär skitlarviga. Ni bara, men gud, det här har jag gjort 10 000 gånger. Medan vissa grejer, alltså för mig, är ju personliga utmaningar, alltså, så det är allting, alltså högt och lågt, från struntgrejer till coola grejer. Besöka spådam, skriva en till bok, flyga privatplan. Ni vet hur mycket jag hatar, alltså jag har inte flygit flygplan på 4 eller 5 år för att jag är livrädd för panikattacker. Jag ska flyga privatplan, jag ska, alltså jag vet inte hur jag ska ha råd med det här, så att det blir ju ett problem under året då. Flyga utomlands. För jag tänker att flyga privatplan, det gillar ju vara jävligt dyrt, så då kanske jag åker upp till Anders mamma i Norrland eller någonting. Ja, det blir för dyrt annars. Men jag ska också flyga utomlands, besöka ishotellet, vandra i fjällen, glampa. Har ni hört talas om det? Om inte, googla glamping. Ställa upp i live radio, för det är någonting som jag önskar att jag kunde göra, men jag alltid har tackat nej till. Jag ställer upp på jättemycket radio och podcastintervjuer, men jag tackar alltid nej till allting som är live. Så ställa upp i live radio, slå ett Guinness-rekord. Vad ska jag slå för Guinness-rekord? Jag vet inte, men det får ju ni hjälpa mig med lite förslag. Springa ett color run-lopp. Vet ni vad det är? Ja, googla annars. Flyga luftballong. Jag hatar att flyga, alltså panik. Jag blir lite svettig bara jag tänker på det här. 12. Cykelsemester på Gotland. Först hade jag tänkt att jag skulle cykla Gotland runt. Och sen så googlade jag, och jag har för mig att det stod att det är 50 mil runt. Jag bara, nej men gud, jag kan inte... Alltså, jag cyklar inte 50 mil, det gör jag inte. Så jag tar med mig Anders och så kommer vi ha cykelsemester på Gotland. Dock kommer vi ha elcykel, och det... Jag struntar i, det är inte fusk, jag vill bara ha en cykel som är så på Gotland. Ha en meet and greet. Jag har ju aldrig haft någon så här fanträff eller liksom sånt där. 2017 är året som jag ska ha det. Ja, så det ska jag ha. Åh, jag blir helt nervös när jag tänker på de här grejerna. 14. Lära mig lösa en Rubiks kub. Jag vet inte hur jag ska lära mig det. Åka helikopter. Färga håret någon konstig färg. Mina tittare får bestämma vilken. Och så måste jag ha den här hårfärgen minst en månad, tänker jag. Så jag kommer berätta för er så här, men ni får rösta. Så jag kommer anordna liksom en omröstning. Så kanske jag ger er 5 alternativ. Var rött, grått, silver, nej inte, med rosa, blått, lila, ni vet. Det kommer bli skitkul i alla fall. Sen så vill jag hyra en ateljé och bara måla. Alltså jag skulle bara vilja ha, ta med mig Therese, min bästa kompis, och bara hyra en ateljé i typ 24 timmar. Och sen så bara köper vi
målardukar, så vi har 30 stycken var och så bara målar vi, för det där är min dröm. Det låter som ett paradis för mig. Gud, jag får inte prata så mycket om varje. Flytta ihop med Anders. Den här har jag satt en liten parentes kring, för att det här alltså alla mina familjemedlemmar och vänner bara skriker nej, men jag vill göra det här. Tatuera ögonbrynen. Jag vill volontärarbeta en vecka. Jag vet inte med vad, men jag vill liksom, i alla fall 40 timmar så vill jag volontärarbeta. Det här är kul, göra 12 collabs med små YouTubers som har mindre än 5000 prenumeranter. Så varje månad, hela året, så vill jag göra en collab med någon utav er. Hur kul? Antingen så åker jag till er, alltså om du bor i Gävle så tar jag bilen till Gävle. Eller så bjuder jag er till Stockholm, eller så kanske ni redan bor i Stockholm och så kan vi ses på United Screens kontor. Det blir skitkul, och så gör vi en collab, ni får bestämma, eller vi kommer fram till det tillsammans. Jag har skrivit dreja. Jag har alltid velat göra det. Det ser så skönt ut, alltså när de gör såna, okej. Dreja, en kruka typ. Bo en natt i, jag vet inte hur det här uttalas, kolarkoja. Jag vet inte varför, jag har alltid sett såna på bild och jag vill bara bo där en natt med Anders och så vill jag att han ska gå ut och typ hämta ved och jag bara ligger där. Jag vet inte, det var, jag blev helt svettig nu också. Jag vill se norrsken. Prova pole dancing, avfyra ett vapen, för det har jag gjort. Jag vill vaska guld, för det är så här barndomsdröm sen jag såg Kalle Anka när jag var liten. Jag vill gå på opera, för att jag aldrig har gjort det. Jag ska lyssna på eller läsa 52 böcker. Så att minst en bok i veckan, jag vill bara bli allmänbildad. Så jag ska läsa massor med böcker. Testa hypnos, att bli hypnotiserad. Starta en podd. Jag hoppas att ni tycker att det låter som en bra idé också. Lära mig en låt på gitarr. Äta på en restaurang med Michelinstjärna, för det bara känns coolt. Dricka champagne i champagne. Jag ska åka till Champagne i Frankrike. Alltså, jag sätter så bra mål för mig själv. Det här är verkligen att utmana mig själv i år. Det här är jättebra. Semestra på Öland. Få en krönika publicerad. 38. Eller det här kanske 37. Förändra någons liv. Jag ska förändra någons liv, alltså till det bättre såklart, inte till det sämre, för det är inget svårt. Ni måste hjälpa mig med förslag på hur jag kan förändra en människas liv, alltså på riktigt förändra, inte bara så här: oh my gud, mitt liv hade blivit jätteförändrat ifall jag hade fått den här väskan, inte så, utan jag vill verkligen såhär, change your life. Skänka julklapp till 100 barn. Fint va? Jag vill skänka julklappar till 100 barn. Alltså inte kanske personligen gå till varje barn, utan till någon organisation kanske, köpa 100 julklappar eller något sådär. Jag vill åka på kryssning, och det kanske låter som så här: va? Varför är det på din bucket list? Jo, jag åkte på kryssningar massor med gånger förut, innan jag fick mina panikattacker. Det är därför jag har så mycket så här att jag ska flyga privatplan, flyga till utomlands, jag ska åka till Champagne. Men därför vill jag också åka på kryssning, för att det är så läskigt för mig att vara på en båt där jag inte kan ta mig ifrån. Och det här är typ en av Anders fobier, jag vet inte varför, så det passar bara perfekt att jag och Anders utmanar oss och åker på kryssning. Inte bara en sån här dagskryssning under Stockholms broar här i vår skärgård, utan man måste sova borta minst en natt, tänker jag. Äta raw food i 30 dagar. Leva en vecka utan internet. Jag skulle vilja vara på Veckorevyns omslag. Alltså det här är bara en fix idé jag har. Jag vill så gärna vara på Veckorevyns omslag. Jag tror aldrig ens har blivit intervjuad av Veckorevyn. Jag har aldrig varit med i tidningen överhuvudtaget. Men Veckorevyn har alltid, alltså när jag var yngre, varit min favorittidning. Jag har prenumererat hela mitt liv. Och jag vet inte, det bara varit så här en stor grej för den lilla Therese som lever här inne. Tonårs-Therese hade typ kissat ner sig ifall jag hade fått vara på omslaget. Så det är ett mål jag har. Om det är någon som känner någon som jobbar på Veckorevyn, prata gärna gott om mig. Rädda ett djur. Så jag tänker mig att jag ska vara jourhem åtminst ett djur under 2017. Dubba en liten roll i en tecknad film. Alltså det behöver inte vara en stor roll. Jag behöver inte vara en av huvudkaraktärerna, utan bara ha alltså en liten roll. Och sen har jag 4 stycken hemliga punkter. Nej, 3 hemliga punkter. Och anledningen till varför jag inte kan säga dem nu, det är för att de har med förut, alltså det är
företagande att göra på något, ett eller annat sätt. Antingen att jag själv har ett företag eller ska starta ett företag, eller att jag samarbetar med ett företag där liksom i avtalet ingår att jag inte får berätta om det redan nu. Så att jag har tre stycken punkter som då för er nu är hemliga. Men det är väl kul också, det blir en överraskning under året vad de är. Så det här var 47 punkter, 48, 49, 50, 55, 52. Fem punkter kvar, där behöver jag er hjälp att komma på vad jag ska göra. Alltså fem andra grejer som jag kan skriva upp på min bucket list. Ni får jättegärna komma med förslag här nedanför. Nu känner jag att jag har pratat jättelänge, så jag vill bara tacka för er tid. Jag hoppas att ni ser fram emot det här året. Jag gör det som fan alltså. Det var allt för mig idag, jag hoppas att ni har en jättefin dag. Vi ses imorgon med den första veckovloggen, eller highlights of the week. Puss.